Hej, det är jätteroligt att vara här. Ibland håller jag föredrag, men på en teater, det är inte så ofta. Det är väldigt spännande. Det var jätteroligt att bli inbjuden, så att jag ska alltså prata lite om stamceller, är det meningen här. Och jag tänkte försöka förklara lite vad stamceller är för någonting. Var kan man hitta stamcellerna? Och naturligtvis, temat för dagen, kan de här stamcellerna användas till någonting som är bra för hjärnan? Så det är lite syftet med min presentation här. Vi vet ju alla att det är så här allting börjar. Det är ett ägg som blir befruktat. Och det här befruktade äggcellen kommer dela sig en herrans massa gånger. Så småningom blir en nyfödd människa som växer upp och blir en gammal människa. Så att celldelning, det behövs. Och det är en herrans massa celler. Det här är nog en uppskattning som säkert är fel, men den visar i alla fall att det finns massor med celler i en vuxen människa. 37 000 miljarder är en uppskattning. Så att det behövs väldigt mycket celler som delar sig. Här har vi en ung vuxen människa med 37 000 miljarder celler, och vi har en lite äldre människa, närmare bestämt 74 år den 26 juli senare i år, råkar jag veta. Och den här människan, kan man ju fråga sig, är det samma människa, den unga och gamla? De har ungefär lika mycket celler. Och det är ju så då att i oss alla så förnyar sig celler. Så att alla celler är inte de samma. Det sker en hel del förnyelse. Och frågan är var detta händer. Ett ställe där väldigt mycket celler hela tiden förnyar sig, eller regenererar som man säger, är tarmen. I tunntarmen som vi ser här på bilden med pilen så får vi 10 miljarder nya celler varje dag. Om vi tittar närmare på det så kan vi lite börja titta på det här med stamceller också. Det här är en bild som illustrerar tunntarmen, hur den ser ut. Och då ser vi att insidan på tunntarmen som visas på den här bilden då är väldigt kuperad. Det är som ett kuperat landskap av toppar och dalar. Och längst upp på de här bergstopparna, där finns de mogna tarmcellerna som utför arbetet som behöver utföras varje dag. Det vill säga absorbera vätska och näringsämnen som vi får i oss från födan, smälta maten. Det här är ett krävande arbete. De här cellerna klarar sig inte särskilt länge, som de dör i väldigt hög utsträckning. De här mogna tarmcellerna som utför arbetet. Och då behöver vi de här tarmstamcellerna som finns längst nere i de här dalgångarna i det här kuperade landskapet. Kryptor brukar de kallas. Det här kuperade landskapet, det ser lite hårigt ut för en histolog, och därför så har det fått namnet tarmludd av den anledningen. Men det är längst ner i de här dalgångarna, kryptorna, som tarmstamcellerna finns. Och de delar på sig hela tiden. De alltså producerar 10 miljarder nya celler varje dag. Och när en ny cell har bildats så migrerar eller vandrar de här cellerna upp mot bergstoppen samtidigt som de mognar ut till såna här fungerande tarmepitelceller. Så det leder mig in på att försöka förklara då och definiera vad är en stamcell och vad ska en stamcell kunna göra. Och definitionsmässigt är det faktiskt väldigt enkelt. En stamcell ska kunna göra två olika saker. Den ena är att en stamcell ska kunna leda till en cell som mognar ut, precis som jag nämnde, till exempel en epitelcell i tarmen som har en specialiserad funktion i tarmen. Det skulle också kunna vara en annan slags stamcell som mognar ut till en nervcell till exempel. Vi kommer in på det. Men det är det ena som tarmstamcellen ska kunna göra. Det andra är att stamcellen ska kunna dela på sig och bilda nya stamceller. Och det är just det som definierar en stamcell. Att kunna dela på sig, bilda nya stamceller och samtidigt leda till celler som kan mogna ut till specialiserade celler ute i kroppen. Så att det är bra att vi har de här stamcellerna i tarmen. Så var någonstans har vi de här stamcellerna? På många ställen i kroppen har vi stamceller, och det kanske nästan till intuitivt att vi har med huden. Vi vet att hudceller bildas
Och inte minst efter en skada, om vi har skurit oss med en vass kniv, så aktiveras de här hudstamcellerna extra mycket och delar sig extra fort så att den här skadan kan läka ut. Men det finns också stamceller till exempel i muskel. Det finns i vår benmärg och det är ju viktigt för blodbildningen. Och det finns i tarmen som jag just nämnde. Men frågan för Dan är givetvis, hur ser det ut här uppe i knoppen, i hjärnan? Är det någon nybildning av celler i hjärnan? Och det leder mig osökt in på den här mannen, Ramón y Cajal, som var en spansk, briljant neuroforskare, nervforskare, som verkade kring sekelskiftet i Spanien. Och han utförde sina studier genom noggrann histologi och titta på hjärnvävnad under mikroskopet och kunde dra fantastiska slutsatser som är giltiga än idag om hur hjärnan fungerar, hur hjärnan är uppbyggd och hur nervceller ser ut och fungerar. Och en av de saker som Cajal iakttog var att han inte kunde se några så kallade transienta stadier bland nervcellerna i hjärnan. Och av det drog han slutsatsen, alltså han kunde inte se några tecken på celler som verkade befinna sig mellan omogen och mogen nervcell. Och av det drog han slutsatsen att det bildas nog inga nya celler i den vuxna hjärnan, utan att man får nöja sig med de celler man har från födseln livet ut. Och det här har visat sig stämma väldigt bra, fast det finns undantag. Man visade senare i djur att faktiskt så finns det till en viss grad celler som kan nybildas i hjärnan och det bildas nya celler i mindre utsträckning. Och det gjorde att man tänkte att det här är nog samma sak även i den mänskliga hjärnan. Så hur ser det ut i den mänskliga hjärnan? Och det leder mig in på väldigt spännande, intressanta experiment som har gjorts av min kollega på Karolinska institutet, Jonas Frisén, som faktiskt har löst den här frågeställningen genom en briljant metod som han utvecklade för ett antal år sedan. Så han hade den listiga idén att utnyttja de atmosfäriska atombombsprängningarna som gjordes i väldigt hög utsträckning under kalla kriget. Så här ser vi en exempel på en atombombsprängning. Och längst ut till höger så ser vi ett diagram som visar att följden av de här atombombsprängningarna blev att det kom ut väldigt mycket av en radioaktiv kol-14-isotop i atmosfären. Och det ökade väldigt snabbt, det pikade någonstans i slutet av 60-talet, men sen började det långsamt avta, tack och lov, och på grund av de internationella avtal som gjorde att de här atombombsprängningarna i atmosfären upphörde. Och det här i sin tur ledde ju då till att den här kol-14-isotopen, den inkorporerades, den byggdes in i allt levande material. Och det följde den här utvecklingen av kol-14 i atmosfären. Som i princip i levande växter då, så tänkte Jonas i levande växter tänkte Jonas att man kanske kan åldersbestämma dem genom att se hur mycket av den här isotopen som finns. Och i sitt första arbete använde han årsringarna på träd för att bevisa att det här fungerade och verifierade, bekräftade sin metod på det sättet. Och sen gav han sig på att titta på DNA i olika delar av kroppen och i hjärnan för att se, sker det någon nybildning? Kan vi åldersbestämma, sätta en datumstämpel på olika regioner i hjärnan? Alltså i princip få en bakdag på det bröd vi vill köpa. Och genom de här försöken så upptäckte Jonas och hans kollegor att jo, det försiggår nybildning av nervceller även i den mänskliga hjärnan. Och det råkar vara en väldigt specifik region i hjärnan som kallas hippocampus och som är viktig för minnesbildningen. Och där faktiskt så produceras varje dag nya nervceller i hjärnan. Så det är de goda nyheterna. Men tittar man noggrant så är de lite mer tråkiga nyheterna är att Ramón y Cajal hade rätt att på de flesta ställen vi tittar så nybildas inte nya nervceller, utan vi får nöja oss i de allra flesta fall med de nervceller som vi hade från födseln.
Och det gäller ju tyvärr också efter en stroke till exempel. Så till skillnad från huden när vi har skurit oss med en kniv, så leder ju en stroke till en nervcellsskada, till att nervceller dör. Och det sker en viss ärrbildning, men det sker ingen riktig nybildning och läkning av skadan. Alltså det bildas inte nya nervceller som kan ersätta de som har gått förlorade. Hjärnan kan naturligtvis repareras lite ändå, och jag tror att det blir mer av de här nyheterna senare under dagen. Och delvis så sker det genom något som vi brukar kalla hjärnans plasticitet. Hjärnan har en ganska imponerande förmåga att kompensera för problem, utnyttja reservkapacitet, bygga om sig lite grann och modifiera sig så att man kan kompensera för de förluster som uppstår. Så därför så visst, efter en stroke så finns det en ganska god reparationsförmåga i viss utsträckning. Men någonting som vi är väldigt nyfikna på naturligtvis är, kan skadade celler ersättas av helt nya celler? Vi vet ju att vi kan transplantera njurar och hjärtan. Men hur är det? Skulle vi kunna ersätta de hjärnceller som går förlorade? Och det här leder mig ju osökt in på den här sjukdomen som jag vill använda som exempel, och som också det bästa exemplet för någonting som är väldigt hoppingivande när det gäller stamcellsforskning idag. Det är Parkinsons sjukdom. Parkinsons sjukdom nämndes ju redan. Den karaktäriseras av en hel del olika problem för de drabbade patienterna. Men något som är väldigt karaktäristiskt är motoriska svårigheter med typiska skakningar, stelhet, långsamma rörelser och balansstörningar. De här problemen, drabbar många människor. Tillsammans med Alzheimers sjukdom så utgör Parkinson den mest vanliga neurodegenerativa sjukdomen. Och den drabbar ungefär 1% av befolkningen över 65 år. Och orsaken till de här motoriska problemen är att en viss del i hjärnan är särskilt hårt drabbad. Och det är en del som är visad på de här preparaten från avlidna individer, där man tittar på den delen av hjärnan som bildas. Och den del av hjärnan som drabbas är pigmenterad i den normala hjärnan, och det ser vi här på den vänstra sidan av bilden. Medan den högra, så kan ni se från en avliden Parkinson-patient att den här pigmenteringen är nästan helt borta, vilket beror på att de pigmenterade cellerna i den här regionen, de har förtvinat och så småningom så har de dött bort och resulterar i de här problematiska symptomen. De celler som försvinner och förtvinar, det är celler som använder en signalsubstans som heter dopamin för att signalera mellan nervceller. Och därför brukar vi ofta referera till de här cellerna som dopaminnervceller eller dopaminceller. Så många av symptomen, inte alla dock, orsakas av just förlusten av de här dopamincellerna. Det som gör att cellterapi och stamceller har blivit spännande när det gäller Parkinson, det beror på faktiskt pionjärinsatser som också inleddes här i Sverige, delvis i Stockholm men framförallt i Lund. Forskare i Lund på 80-talet kom på helt nya idéer kring hur man eventuellt skulle kunna angripa Parkinsons sjukdom. Och de heter Anders Björklund, Olle Lindvall och andra som initierade de här studierna. Och vad de gav sig på var att göra det som visas på bilden här. De använde foster från aborterade foster och dissekerade ut just den bit i hjärnan där dopaminnervcellerna mognar, håller på att mogna. Och de preparerade de här cellerna på lämpligt sätt för att sedan kunna injicera dem, först in i många försök i råtta och visade att det här såg lovande ut, och så småningom i människa, tillbaka till en del av hjärnan som är drabbad vid Parkinsons sjukdom. Så de injicerade och transplanterade in de här cellerna i de Parkinsonsjuka individerna. Och jag tänkte visa ett par filmer för att visa hur det här kunde se ut. Så att här är
först en kvinna som är drabbad av Parkinsons sjukdom. Och det här är en väldigt speciell Parkinson-variant. Den här kvinnan har drabbats av en kontamination, en förorening i heroin som uppstod i Kalifornien. Och som visade sig vara ett gift, ett nervcellsgift som väldigt selektivt slog ut dopamincellerna. Så det här är inte någon typisk Parkinsons sjukdom, men den gav väldigt selektiva och allvarliga skador på dopaminsystemet och på hennes motoriska förmåga. Och här ser vi samma kvinna 2 år efter en sån transplantation av fosterceller. Och man kan ju se direkt att det har gett ett väldigt dramatiskt resultat. Så att hon blev i det närmaste återställd efter den här cellterapin med fosterceller. Så allt detta ser ju väldigt, väldigt spännande ut. Men det finns problem med det här. Och det avspeglas delvis av det som står här på den här bilden. Det är bara 300-400 personer ungefär som har behandlats med de här fostercellerna sedan slutet av 80-talet. Och det beror på ett antal problem. Dels var resultaten bra och slående i vissa fall, men det fungerade inte alltid. Och det i sin tur beror säkerligen på att det är omöjligt med vävnad från fosterhjärnor att standardisera en metod som verkligen fungerar likadant hela tiden. Och det är dessutom helt orealistiskt att få fram vävnad i tillräcklig mängd för att kunna behandla mer än ett fåtal Parkinson-patienter. Så det här måste betraktas som en metod som var helt experimentell, men som var viktig för att den principiellt visade att faktiskt cellterapi i Parkinson-sjuka kan fungera. Men vägen framåt, och nu när stamcellsforskning har gått framåt, så inser vi ju att stamceller, det kan vara nyckeln till framsteg även i det här området. Så jag tänkte berätta lite om de framsteg som har skett här. För det första så har man funderat mycket på vad för slags stamceller ska man använda till de här försöken. Och då är det slående att det är de här embryonala, så kallade embryonala stamcellerna. Det är en guldstandard för stamceller i terapi. Och det var en man som hette Martin Evans som hittade eller kunde påvisa de här embryonala stamcellerna och fick Nobelpris för den här upptäckten 2007. Och embryonala stamceller är någonting som man kan ta fram och odla i labbet som illustreras här. Man får fram dem från väldigt tidiga embryon. När det befruktade ägget har hunnit dela sig ett tag, blivit en så kallad blastocyst, en klump av celler och ingenting som liknar en färdig individ ännu. Då kan man plocka ut de här cellerna som går att odla i obegränsade mängder i labbet. Man kan bibehålla dem som cell, så kallade cellinjer, och producera hur mycket av de här stamcellerna som helst. Och det är fantastiskt intressanta med just de här embryonala stamcellerna, det är att de har en otrolig potential att bilda olika slags celler. Så väldigt tidigt kunde man notera att de här cellerna, de kan ju bilda både nervceller, muskelceller och blodceller till exempel. Så att de har en fantastisk fin förmåga att bilda olika saker, de här cellerna. Men det har ju funnits utmaningar kvar, och här är ett sätt att försöka illustrera den här utmaningen genom en väldigt, väldigt komplicerad bild. Och det är nästan poängen med att visa den här bilden, det är att säga att det är komplicerat. För att vad den här bilden illustrerar är hur ett befruktat ägg så småningom delar på sig och hur olika grupper av celler bildar olika slags vävnader. Och att det sker genom det här flödesschemat, en väldigt komplicerad process som regleras i varje enskilt steg. Olika regleringsmekanismer måste styra cellerna i en viss del av embryot att bli någonting och någonting annat i en annan del. Och här ser vi, om vi följer den här röda pilen, så ser vi hur cellerna måste bete sig och gå i rätt riktning för att så småningom bilda hjärnan. Men det räcker ju inte där, för hjärnan innehåller så många olika slags celler.
Och det finns uppskattningar på att det finns hundratals olika sorters nervceller. Och det är ju just en sorts nervceller, dopamincellerna, som man ska förmå de här stamcellerna att utvecklas till. Så det har varit en väldigt stor utmaning. Och vad är svaret på den utmaningen? Jo, det är faktiskt forskning, det är ännu mer forskning och sen så är det ännu mer forskning ändå. Det är att vara intresserad och nyfiken av de här grundläggande principerna för hur hjärnan bildas. Vi har själv i min egen forskargrupp varit väldigt aktiva just i att försöka förstå hur de här dopamincellerna utvecklas från omogna stamceller till funktionella dopaminceller. Och det här har gjort att vi nu har en mekanism för hur det här fungerar. Och vi kan triggra den här mekanismen även i humana embryonala stamceller. Vi kan manipulera dem nu genom den här förståelsen precis på korrekt sätt så att de här humana embryonala stamcellerna, mänskliga stamcellerna, bildar dopaminceller i obegränsade mängder. Så det här har utvecklats väldigt positivt på det sättet. En forskargrupp i Lund som leds av Malin Parmar, som även är en samarbetspartner till oss, är en av de främsta i världen faktiskt att driva den mer kliniska utvecklingen nu med hjälp av de här stamcellerna som kan bilda dopaminceller. Och här ser vi en så kallad PET-scan av råtthjärnor. På den övre bilden så ser vi en PET-scan. Till höger där så ser vi att på ena sidan så har man ingen röd signal. Och den röda signalen visar att det finns dopamin där. Och man har ingen signal på ena sidan beroende på att man använt ett nervcellsgift för att slå ut dopamincellerna på ena sidan av hjärnan i de här råttorna. Men på den nedre delen så ser vi hur det ser ut efter en transplantation. Då ser vi att signalen har återkommit. Så alltså det finns dopamin i den här delen av hjärnan där dopamincellerna har slagits ut. Malins och många andra forskargrupper har gjort liknande försök på hundratals råttor som inte bara visar den här typen av resultat utan att de här cellerna de integreras på rätt sätt, de är funktionella och väldigt viktigt förstås, de återställer motoriska problem som de här råttorna drabbas av genom att man har slagit ut dopamincellerna i hjärnan på de här djuren. Så att man har gjort väldigt, väldigt mycket försök nu på djur, inklusive apa, så att man nu befinner sig i ett steg där vi faktiskt är nära att börja fundera på om det här går att pröva i människa. Så att det här ser väldigt lovande ut, den här utvecklingen. Allra sist lite om framtiden. Det är klart att andra sjukdomar är aktuella och det finns många angelägna sjukdomar där det finns sina speciella svårigheter som ryggmärgsskada och Alzheimers sjukdom. Där det finns orsaker till att det kanske inte är lika framkomlig väg som vid Parkinsons sjukdom. Men det finns definitivt lovande exempel även i andra sjukdomskategorier. Finns det andra typer av stamceller som skulle kunna bli aktuella, som skulle kunna fungera bättre? Det är också något man kan fundera över. Men en fråga som jag bara tänkte uppehålla mig vid en sista minut under den här föreläsningen är, kan vi få hjärnan att reparera sig själv? Det vore ju det mest fantastiska. Om det kunde vara som när vi har skurit oss eller skrapat knät, att vi läker ut skadan, den återställs istället. Och det är ju kanske en utopi och det är en framtidsversion. Men det är en väldigt spännande fråga. Och det leder mig in på en bild för att visa den här krabaten. Det här är en så kallad salamander. Det är naturligtvis långt ifrån en människa, men det är ett ryggradsdjur som vi, som har precis alla de funktioner som vi själva, nervsystem, muskler och så vidare, och samma principiella uppbyggnad. Vad som är spännande med det här djuret är att det har en enastående regenerativ förmåga, alltså en förmåga att reparera sig själv. Och det kan vi titta på den här lilla undervisningsfilmen här. Hur det kan te sig. We're going to have a look så här visar man hur just en extremitet, en amputerad extremitet, alltså ett ben, regenereras och växer ut igen på ett par månader i det här.
Här visas hur det här då går till, hur det fungerar. Så att här ser vi i den här extremiteten muskler, ben, nerver, kan vifta på fingrarna, vinka och fungerar alldeles utmärkt. In fact, it's perfect. Men jag blir inte orolig nu, för att nu händer det grejer. Och då är det så att i en sån här salamander så leder den här skadan till att det ger en kraftig signal till vävnaden in under här skadan och får celler att transporteras till skadeområdet. Och de här cellerna, de kommer börja dela på sig i stor takt och fungerar som stamceller som förnyar sig själva samtidigt som de producerar muskel, ben, nervvävnad och allt det som behöver för att återskapa en helt funktionell extremitet. Det här är ju helt enastående fantastiskt. Och vad som är spännande är att det är inte bara extremiteter och stjärten till exempel på det här djuret, utan även ryggmärgsskador återställs och läks ut. Och en kollega till mig, Anders Simon på Karolinska institutet som jobbar just med de här djuren, har visat väldigt intressanta fynd att om man använder ett sånt här nervcellsgift som verkar på dopamincellerna, då förstår deras stamceller i hjärnan på de här salamandrarna att det är en skada som ska återställas och de börjar dela på sig och bildar nya dopaminceller. Så läker ut den här dopamincellsskadan. Det här är någonting vi arbetar på och det ligger naturligtvis väldigt långt in i framtiden och vi samarbetar också med Anders Simon på KI. Vilka mekanismerna är som saknas hos däggdjur som gör att man inte återskapar komplexa strukturer? Och tvärtom naturligtvis, finns det aktiva mekanismer i våra hjärnor, i våra hjärnceller som hindrar att vi har den här regenerativa förmågan som man ser hos salamandrar? Det är någonting som vi jättegärna skulle vilja ta reda på. Och i någon slags förlängning i tangentens riktning här så hoppas man ju naturligtvis på att om vi förstår mekanismerna så skulle det eventuellt kunna gå att föreställa sig att man kan manipulera mekanismerna och förstå hur man ska manipulera det här systemet för att återskapa eller rekrytera en regenerativ potential även i våra egna hjärnor. Det här var min sista bild, så med det vill jag tacka för mig. Det är snart påsk, Thomas. Ja, glad påsk! Och tack så hemskt mycket. Tack. Det verkar som du har ett alldeles speciellt intresse för Parkinson. Ja. Varför har det blivit så? Ja, alltså det har blivit, som det är för forskare ganska ofta, en ren tillfällighet. Alltså vi arbetade med olika signaleringsmekanismer i celler som celler använder sig av. Och då hittade vi en ny molekyl som vi studerade, som en ny gen och en molekyl. Och det visade sig att den var väldigt viktig just för dopamincellernas bildning. Och därför kom vi in på det här spåret att försöka förstå hur dopaminceller skapas och hur hjärnceller mognar ut. Det är den frågeställning som vi har följt och därför kom vi in på Parkinsons sjukdom också. Det är ju snart försöksdjurens egen dag. Vi kanske bör ägna en tanke åt alla de som offrar sina liv för att vi människor ska må bättre också. Absolut. Men en stor fråga som jag vet många här ute vill ha svar på är: när kommer man att börja testa den här medicinen och de här framstegen på människan? Ja, men det är en fråga som man som forskare väldigt ofta får och det är väldigt tufft att svara för att ofta är det ju faktiskt så att man vet helt enkelt inte. Men nu är det faktiskt så att forskningen kring just de här stamcellerna för Parkinson, det har fortskridit så pass att vi kan tro att inom ett år eller så kan det bli kliniska prövningar i människan. Och man ska ju naturligtvis vara ödmjuk och förstå att det här är komplicerade behandlingsmetoder och det kommer dröja många år innan det här kan bli tillämpligt. Men det är ändå en ny princip när det gäller behandling av skador i hjärnan där jag tror att det här är väldigt viktigt för att det banar vägen för väldigt mycket utveckling som jag hoppas kommer bära frukt. Men att det kommer prövas på människa inom ett par år, det tror jag. Det här skulle ju bli en dag för hopp och framtidstro. Händer det mycket och händer det väldigt snabbt nu?
Ja, det händer väldigt mycket och väldigt snabbt. Och sen hur snabbt det här kommer leda till nya behandlingar i människan, det är som jag nämnde då, någonting som man ska vara försiktig med att säga. Men utvecklingen går ju rasande fort. Alltså vi lär oss så mycket mer. En av de väldigt spännande sakerna är ju nu, jag beskrev de här embryonala stamcellerna som är guldstandarden, den typ av celler som vi använder. Nu mera kan jag ta en biopsi från din arm till en liten hudbit. En liten hudbit. Och sen kan jag odla upp dina fibroblaster och så kan jag göra om dem, programmera om dem till just den här typen av pluripotenta stamceller. Så vi behöver ju en helt ny källa för att få fram såna här viktiga stamceller. Och det är en revolution som har varit väldigt, väldigt intressant. Om man får skoja lite med dig och Thomas, vad skulle min mamma säga om att få en Susanne till? Ska hon nog bli glad. Thomas, tack för ett jätteintressant föredrag. Ja, ge honom applåder. Det mår alla bra av, eller hur? Tack.